Borde spela in. Nice. Okej, nu har jag hunnit att spela in ändå. Jag skapar lobby. Ja, gör det. Ni bryter inte upp. Hej allihopa, Trevido, det är jag, en gamer igen. Vi ska köra, förlåt, jag var tvungen att stänga dörren i rummet, nu är jag här. Så, ja, vi är tillbaka med The Forest med 3 Thieves Pro. Nu kör vi. Yep, nu är vi tillbaka här med The Forest. Vi försökte göra en video, vi besegrade en tant, men han glömde spela in helt enkelt. Jag glömde att spela in. Förlåt så det blev en off-cam video, men jag ber om ursäkt. Jag glömde att öppna OBS. Jag trodde jag spelade in, så dessutom jag råkade inte spela in, så förlåt. Men ni ska se här off-cam. Vi är här i grottan och ja, den här grottan är skitstor. Så vi ska dra tillbaka igen till vårt lilla hem som är här någonstans. Någonstans. Ja, det var okej. Vart är mutanten? Finns kroppen kvar ens, eller? Tror inte det. Nej, tror jag inte. För jag hittar ingen kropp här längre. Nej, så vi kan inte se kropp i tanden. Men vi dödade sån här... Okej! Spring Och nu ska vi upp till det långa repet. Kul. Jag måste äta nu. Mellanmål. Tack för det. Okej, jag är ändå hälften av hungern. Ja. Oh my god. Det där är i alla fall avsnitt 2 av vår serie. Ja, det här är avsnitt 2 av vår serie. Ja, den ska inte vara lika lång på min kanal som på förra videon. Men på min kanal så kommer det inte vara långt, för jag kommer att klippa och redigera och grejer. Alltså, det är oklippt på din kanal det här, eller hur? Ja. Ja, men det är klippt på min kanal. Dina videor kommer vara lite korta eftersom vi kommer jag säger till när vi behöver avsluta liksom. Ja. Nej, känner för det. Ja, nu kommer det upp här. Vi drar upp. Kom igen. Oj, jag är på din fot. Okej, det är fot. Okej, lägg in med redigeringen. Visa hans fot. Sådär, tack lägg in med redigeringen. Har du en egen medhjälpare som redigerar dina videos? När jag säger Lian Gamer som redigerar, alltså det är jag. Men jag säger Lian Gamer redigerare, det menar jag. Nu behöver vi verkligen dra hem. Fort. Jag behöver äta, 100%. Shit! Ursäkta mig, jag kan inte komma till det lika snabbt, för jag kan inte... Det är ingen stämmer längre. Där är vi drovdjur och den sprang iväg, såklart. Alltså jag hatar när våran tänder är på batteri, alltså shit! Ge mig taktiska exam. Jag hittade en bensin i det här.
i grottan. Jag hittade också lite bensin. Ryska panser. Men de fyller på motorsågen. Just det, kan vi skapa en motorsåg i här? Nej, tyvärr inte. Vi kan inte crafta en motorsåg, men vi kan hitta en motorsåg. Och vi kan hitta en flintknockpistol. Shit! Det är som Resident Evil. Det här är Resident Evil, typ. Det här är Minecraft, fast det riktiga livet. Ja, och det ser så verkligt ut. Och det ser, jag glömde säga... Vi glömde se i den här videon, om ni gillar brutala grejer, som typ blod och död och grejer, kolla inte på den här videon då. Det är jättehemskt. Ja. Jag kommer sova. Nej, jag kommer inte sova, för det börjar bli dag. Åh, äntligen hemma. Jag kommer kolla grejer om det finns en flygplan, för jag behöver verkligen grejer just nu. Ja, exakt. Jag tar bara piller. Dessutom, hur kan det finnas oändliga saker i The Forest i planet? Hur kan det vara sant ens? Ja, jag vet inte. Det är så bra. Ja, men det är sant. Hon har sina kläder tillbaka igen. Ja, jag dödar henne. Eller, fast jag dödar henne fast hon är redan död. Äntligen hem, ljuva hem. Jag sparar just nu. Spara. Så. Okej, jag sparade. Ja, du. Vänta, har jag en pilbåge? Ja, det har jag. Pilbåge med ljus! Åh, jag behöver ficklampan. Damn it. Just ja. Jag ska grilla lite. Snart. Videobandet. Har vi sån här videobandspelare? Ja, men det kan man bara ha när man liksom har sån här tv. Damn it. Men den är inte klubbad, det vill jag göra. Och jag har ingen skal. Och jag har två fiskar nu. Jag har en fisk. Ej, det är Doris! Doris? Jag dödade Doris. Men är det Doris från Hitta Nemo? Nemo-filmen? Ja, det menar jag. Jag dödar också Doris. Haja! Men hallå? Kom igen! Okej. Okay. Döda dig, Doris! Jag försöker döda dig! Okej, då dödar jag en rålax istället. Haja! Boom! Jag dödar en sån här. Här, vi behöver fyra stockar. Vad är det där för något? Det där är planterar vi på. Okej. Okay. Inte sikta mot huset. Vi siktar ditåt. Oh. Nej! Inte huset! Ja, ta de två stockarna, så tar jag de här två stockarna. Och så är vi redan klara. Mm-hmm. Hey! Vad är det här för något? Vi planterar nu. Okej, nice. Det här är skitstor planteringslåda. Jag har aldrig sett en sån här stor. Ja, du, vi ska också göra en till grej här idag. Oj, jag fick Ogly Love. Vi ska göra så här. Där är min. Vänta, hur ser jag ut med de här kläderna? Jag har bytt kläder. Ej, det här är alltså min. Jag gör en åt dig också. Tackar. Och så sätter jag upp såna här grejer. Nej, jag vill ta armen igen. Har vi någon enkel eld någonstans? En enkel eld? Det tror jag vi inte har. Då får jag skapa det då. Nej, men vi har den. Oh, var är den? Här. Här. Så där, och så sätter jag upp det. Jag sätter den här. Vi har ju sådana här stoppar också. Ja. Och så sätter jag dit händerna och foten. Så vi kan få ben. Och med ben, då kan vi göra uppgradera spjut. Ska vi göra det? Det kan vara bra att ha. Ja. Men vänta, varför grillar du ben? Så vi kan få ben. Du lagar ben just nu. Man kan äta dem nu. Ja, men vet du, man får ben. Eller va? Jag såg ju... Jo, nu fick jag ben.
Vi bryr oss inte om maten. Jag bara gör det där så vi kan få ben. Hörru, vad gör du? Har du ben i ditt inventory? Jo, jag har bara ett ben. Jag har också ett ben. Och vi behöver, hur många ben behöver vi för att göra uppgradera spjut? Vi behöver... Var finns det någonstans? Det är inte så. 6, 8. Vi behöver... Vänta lite. Vi behöver tre ben. Vi behöver hitta en stad. Vi sparar och sen så drar vi. Jag hugger ner den här stubben. Yes! Vi sparar nu, okej? Okay? Och sen så drar vi till en by. Bara, vi är på dag 2. Hallå, lyssnar du på mig? Ja. Bra. Vi måste dra till en by. Japp. Vart finns en by någonstans? Ingen vet. Eller framtiden vet. Ser du? Hur mycket pilar har jag egentligen? Va? Hur mycket pilar har jag egentligen? Jag har bara fyra. Jag måste skapa fler. Jag har inga freaking... Oh my god, jag måste döda fler fåglar. Oh my god. Lizard! Nej! Vad hände? Jag fick han! Nice! Vi droppar hans lilla huvud i det här lilla vattnet. Oj! Hur ser det ut med de här kläderna? Jag fick en baseball. Hur ser jag ut? Du ser snygg ut. Jag tycker jag tar de här. Tyg och mellanmål. Oh my god, min klubba är helt syltig alltså. Jag behöver tvätta den. Min med. Oh my god. Oh my god. Här har vi en camping. Va? Här har vi ett förtusen en camping. Hörru du, låt mig se. Jag ser ett rovdjur. Jag kommer skjuta det. Skjut den skiten. Oh my god, vilken freaking position där! Jag fick rätt! Yes! Nej, nästan! Kom ditt lilla rådjursskit! Oh my god, jag hittar bara massa sedlar här. Jag hittar blås! Vad ska vi använda vid sedlarna till ens? För att grilla mycket mat mycket snabbare. Okej, okay, det är inte sån där grej man gör med pengar. Det är det hemska grej jag får få bort pengar, men okej. Okay. Oh. Men vi är ju i skogen. Ser du någon affär här? Nej. Och jag fick en kastull. Och skällde pengar. Ännu fler pengar. Dynamit! Det är inte dynamit, det är blås. Eller är det dynamit? Nej, det var blås. Okej, jag hade rätt. Jag hade fel om att det var... Ja. Jag hittar skit mycket pilar i de här väskorna. Ja, vi är jättelångt bort. Jag har 30 pilar. Jag vet inte var vi har fått pilarna ifrån, men okej. Okay. Batterier! Ännu fler batterier och lite butik. Jag ska döda själv annan. Yes! Du, det är sköldpaddor här! Va, jag ser inte dig, jag är där. Här borta! Jag kommer... Du har en sköldpadda här! Jag kommer ta spjutet, för vet du, vi kan fiska skitlätt med spjuten.
Vet hallå, jag har gjort en sköld här åt dig. Vart är du på väg? Vad? Jag går ju till dig. Jaha, okej. Okay. Jo, vi har en sköld. Åh, min klubba är tvättad. Här har vad är det där? Vad är det där för något? Ser du inte? Där har en sköld! Ta skölden! Döda skölden! Jag kan inte stöda sköldpaddsskiten! Men... varför kan jag slå inte döda huvudet. Det? Slå på huvudet! Så! Nu. Ta skölden och sen så sticker vi. Jag vill inte köra! Ta skölden! Kom, vi måste ta hem huvudet. Nu! Droppa den! Men vad är det där för någonting? Där borta! Strött är det är en container. Vi måste dra hem nu. Varför? För vi måste spara, för det kan komma kannibaler när som helst. Och där är måste dra hem. Och där är jakton. Dra inte till det kan vara kannibaler. Men de kan inte ens simma, och den var i vattnet. Det beror på hur, de kan ju drunkna ändå, så... Hur långt de drunkar? De drunknar väldigt lågt. På väldigt grund vatten så drunknar de. Alltså hallå, kommer du till mig eller? Jag kommer. Jag har bara lite så lite stämna, okej? Okay? Vad? Vad? Det är en tjej här, det är en tjej här. En kannibal. Det är en tjej här, det är en tjej här. Jag kommer. Hell yo. Så är det precis ett svärord. Det sa precis ett svärord. Sluta. Oh my god! Kom an då tjejen. Oh my god. Shit, det är en tjej. Tjej, kan du kolla här? Wow, shit! Yes. Den drunknade redan. Ta kroppen. Vi måste ta kroppen och sticka hem så ingen annan kan ta den. Vänta lite. Väskan, vad ska vi göra med den? Strunta i, den kan vi ha kvar för att fjädrar. Vi måste göra en grill. Din mat är kris. Min mat är bra. Ja. Just nu så bränner jag kroppen så vi kan få ben. Ja, det som vi kan göra utverkad pil. Jag gör en varsin, det här är min. Och jag gör den till dig. Det är lugnt, jag har gjort den. Snyggt, nu har vi oändligt med vatten när det regnar. Döda den, jag behöver det. Ja! Död i fågeln, jag behöver dig. Kan den här bara brännas upp någon gång, den här kannibalen? Nej, det kommer flera! Det kommer på riktigt flera! Åh, där är kannibalen! Come on, då mannen! Vill du mucka? Kom igen! Döda! Han är död. Det är en till här, det är en till här. Jag kommer hugga av hans ben. Nej, hjälp mig! Och där är du! Här! Åh, tjena! Bort i hemmet! Var det är det? Där är kannibalen! Åh, shit! Wow! Come on, din kannibal! Är du rädd eller? Ja! Oh my god! Ingen kan slå oss, alltså! Ingen kan slå oss! Vart är du? Jag är här! Ta kroppen! Oh my god! Vi tar kroppen! Hallå? Bränns sönder dem! Fick vi ben? Vi fick inte ben! Oh my god, jag ska göra ett uppgraderat spjut.
Hur mycket ben har du? Jag har bara en. En, två, tre. Yes, nu gjorde jag ett uppgraderat spjut. Jag vill också ha det. Ja, du tar benen där borta. När de har grillat klart. Ja, okej. Då är det bara att vänta då. Ben! Hur mycket ben har jag? Tre! Jag tror det är nog. Så där sätter dit en där och sen där. Nej, det var inte så. Hur var det då? Där uppgraderas spjut. Okej, så jag behöver tre ben. Fixad. Och så behöver jag två tyg. Bam, bam. Och en spjut. Eller är det en pinne? Det är en spjut. Nu har vi uppgraderat spjutar. Let's go. Vi är jag gjorde en slangbälla nyss. Va? Jag gjorde en slangbälla nyss. Okej. Jag vet inte, det här tycker jag är coolt med sådana här. Kolla. Kolla på flygplanet, okej? Nej, men kasta inte den där. Ja. Vad ska vi göra här näst? Ja, ingen aning. Just ja, man kan också göra en sån där med gift. Och då behöver man bär. Eller man kan ha uppgraderat spjut som antänder. Och det man behöver är tyg, ett uppgraderat spjut och sprit. Ja, jag har en bra idé. Det kommer att finnas träd som vi inte får hugga. Till exempel det här trädet. För det brukar vara mysigt att ha träd här. För kolla, det finns massor med stubbar här. Det ser inte fint ut. Jag tycker jag hugger ner de här stubbarna. Ska vi hugga ner de här stubbarna? För jag tycker inte det ser fint ut. Så, nu har vi kod. Nu kan vi samla koda här. Ja. Det där sprängdes. Ja, hugg ner alla... stubbar. Jag gillar inte att ha stubbar här. Jag ska göra en sån här benkorg. Så har vi alla ben här liksom. Kan ingen ta dem? Vi kommer behöva en benkorg ifall vi skulle använda ben. Ja, men kan kannibaler ta dem? Vilka? Kannibaler, kan de ta benen i korgen? Nej. Okej. Okay. Jag förstörde nästan alla stubbar här. Okej, nu är alla stubbar nerhuggda. Nästan alla. Eller är det ens nerhuggd? Nej, inte det här. Förstör. Vi har ju planet här, kom jag på, så vi kan ha oändligt med mat. Ja, vilket är nice. Jag sparar. Det kommer fler. Där borta är de. Det är en tjej till och med. Vad är för problem med tjej? Kan ni bara? Hjälp mig! Dessutom det här undrar jag. Vad är för problem med... Vi hade eld med tjejkannibaler. De är starkare! Come on! Nej! Åh, för mamma! Oh my god. Shit! Såg du att jag flög? Nej, jag såg inte att du flög. Nej, du ska kolla på video, på min video, hur jag flög alltså, på riktigt. Okej, det ska jag göra. Shit, vad jag flög! Jaha! Oh my god! Jag tror inte att jag kommer redigera video, för det kommer ta alldeles för lång tid. Så jag tror inte att jag kommer redigera videon. Ja, jag lägger den här kroppen här. Ja, vi gör det. Vänta lite. Sätter vi ner dem genom att bara släppa dem? Eller koka dem? Ja, om man släpper ner dem i elden och så kokar man dem och sen så... Ja. Varför har du huvudet här?
Benen. Funkar det? Ben, kom hit. Jag tror inte att det funkar. Hallå? Jo. Det kommer funka. Yes! Ja, nu funkar det, ja. Jag behöver en pinne! Det är lugnt. Ta inte ben. Förlåt. Kolla hur många benen vi har! Shit! Varför har du lagt på en fot? Va? Varför har du lagt den på en fot där? Men det kommer den funka. Man äter den och så får man ben. Det kan funka så också. Ja, vi kommer behöva göra en säng här inne. Ja, jag försökte. Nej, jag försökte göra en säng. Varför tror jag att jag försökte göra en säng? För att jag inte ens har gjort det. Ja, får vi göra en... Nej! Ja, vi har en stor fiende här. Vad är det? Han är här borta. Nej, jag springer iväg. Vad fel han är. Han är fel kannibal. Han är den dummaste kannibalen som finns. Tack för pinnan, säger jag. Oh my god, kom nu alla saker som finns här när planet har kraschat. Ja, kom. Vi måste gå och lägga oss. Spara. Jag ville verkligen vara här ute på natten, tänkte jag säga, men okej. Okay. Ja, vi sover nu. Sov. Det kommer. Bam. Och spara. Och sen sover. Och nu är inte dag. Vi är hur hungriga som helst. Månen håller på att gå ner. Vänta lite. Om jag inte har helt fel så är varje natt så spånar det mat här inne. Det gör det inte. Det finns... Jo, det finns det! Oh my god. Det fanns det! Vänta lite. Nej, jag hade mellanmål så jag behövde inte ens göra det. Jag är jättehungrig just nu. Är du jättehungrig? Jag är jättehungrig. Du kan få lite kött av mig, kan du? Du kan få lite kött av mig. Jag har redan lagat mat åt mig. Jag åt nyss. Aha, okej. Okay. Jag kokar grejer. Jag kokar handen. Vänta, har det kommit vatten och i den här? Och jag slår dig. Och jag behöver dricka. Jag har inte någon dricka! Vänta lite. Säg att det har spånat någonting där. Snälla, vad har du skapat? Va? Vad skapade du? Jag tyckte jag hade skapat något. Nej, jag lagade. Aha. Jag lagade en av våra drickor. Så. Lyft, drick. Oh my god. Jag har skitmycket sprit. Vad är det här? Passagerarlista. Okej, okay, ja tack. Jag har en passagerarlista. Vart är den? Jag kollar en foto av Timmy. Ja, det. Oh my god, min tändare. Shit. Är det här en stockbärare? Det är en stockbärare. Jag fattar. Och här är vi Timmy. Ser du Timmy eller? Ser vi flickan Timmy eller? Jag tänder. Vad kan jag göra med tänder? En skada hastighetsvapen. Sådär, och jag behöver kova. Och sen så blir det bara en punkt. Vad betyder det? Vet inte. Kanske något hemligt grej. Kanske något hemligt, kanske. Och jag kombinerar med en... Nej, jag kan inte göra det. Om jag kombinerar med... Nej, inte där. Batterier? Nej. Tyg? Nej. Blås? Nej. Det går inte att göra något alltså. Jag slår dig. Hej där. Det finns verkligen ingenting. Oh my god. Vad?
Din har det här. Brinnande vapen. Ja, du kan kanske sån här brinnande vapen, men du behöver inte du nu. Ja, jag tänkte precis göra det. Vänta lite, jag behöver tyg och tejp. Vart är tejp någonstans? Det finns på camping och så. Camping? Okej. Okay. Menar du att det finns på såna på den här boken? Vet ej. Är det i boken eller där man kan köpa? Är det där man kan, ja. Är det i boken eller är det i skap eller kombineringsinventoriet? Jag vet inte. Damn it. Hurra. Oh my god, vart tog våna vägen? Jätteläskigt här. Repressionsverktyg? Ja, det kan du använda för att laga saker. Ja, ja. Oh my god, jag vet inte. Jag kan skapa det. På dag 10, det kommer så här mutanter och så. Är det kul om jag skapar sådana här reparationsverktyg, eller? Jag vet inte. Vet du, jag tycker vi ska göra en grej här. Vad? Du ska få se. Okej, jag tar bort allting. Hur mörkt är det? Okej. Är det värt att göra en sån där? Vadå? Är det värt att göra en sån där torch, alltså en fackla? Vet ej. Är det värt det för det här? Jag menar, när jag kommer göra det, för jag ser ingenting. Sådär, och hur gör man nu igen? Jag vet inte. Vad är det så? Ja, det var så. Så där har vi sån där och så tänder jag på det. Okej, tack för det. Okej, nu kan jag se sjukt mycket mer bättre. Vänta, kan jag döda någon med det här? Tänk om jag kan göra det. Oj, nu råkade jag släcka det. Och kolla. Men varför behöver du... Åh, det blev dag. Kolla! Ja, hur mycket snockar vi behöver för att göra sånt här staket? Vart ska vara ingången? Okej, här då. Vi behöver mer än 10 stockar kan jag säga. Jag sa 200. Freaking 200. Det ser du där nere i hörnet. Okej, då är det bara att hugga ner träd. Det är bara att hugga ner träd. Ja, jag letar efter en sån här som man kan ha för att göra en sån här dörr. Nej, det är fel. Hur gör man en dörr i The Forest? Det har jag ingen aning om. Jag har suttit upp 2 stockar av 842 miljoner vi behöver för att skapa. Nej, det behöver inte 842 miljoner. Ja, men jag bara säger det, okej? Jag bara säger det. Bam. Jag är verkligen ingen man hur man skapar en dörr. Jag kollar. Här har vi! Så! Så nice! Kan du bara komma in här? Jag vet inte om de kan öppna dörrar. Om de inte kan göra det, då är de knäppa i världen. På riktigt alltså. Då är det bra att hacka träd. Vad är det där? Alltså varför har jag slut på energi hela tiden? Men inte jag.
Men den här yxan är så himla jobbig. Alltså den är så... Den är jättelångsamt. Stenyxan. Jag tycker inte den är så jobbig. För min träd är nu nedhugget. Oj! Åh nej, inte på basen! Inte mot basen! Den håller på att flyga emot basen. Jag tar inte upp pinnen, vad fan sen. Skapa staket. Okej, vad behöver vi för en dörr? Okej. Kris. Och vi behöver bara en trä till. Få göra en dörr. Gör det. Let's go. Nu har vi en dörr. Förhoppningsvis kan inte kannibalerna komma in här. För om de inte kan göra det, då är de knäppa i hela världen. Ja, just nu så tar jag en massa stockar. Du tar den sidan och jag tar den här sidan. Okej, visst då, som du vill. Okej, vart är en till stock? Det är här. Jag håller i bara en stock. Finns det på din inte fler stockar? Om jag fick en massa bra träd. Alltså du får klippa ihop när vi är klara med det här staketet. Nej, inte klippa ihop när vi är klara med staketet. För jag kommer nej, jag kommer inte klara av det och redigera. Så, när den där väggen är klar på min sida. Då får vi avsluta videon. Ja. För då är vi verkligen utrustade. Och vet du, nästa video, vad ska vi göra då? Då ska vi fortsätta. Jättebra regna! Let's go! I nästa avsnitt ska vi fortsätta bygga på staket, eller bygga klart staketet i alla fall. Ja. Ska vi inte bygga klart det här i det här avsnittet? Nej, det blir för långt. Okej. Okay. För jag kan ju inte klippa. Minns du? Ja, just ja. Och jag kommer inte klippa heller, jag kommer bara klippa. Jag tror inte jag kommer klippa heller, för jag kommer vara så trött då. Jag kommer vara väldigt trött på att släppa den här videon då. Fortsätt, hugga ner träd och fortsätt att bygga. Det är stockar här som rullar ner. Ja, det vet jag. Men min är bra, för min har inga backe. Eller, de har en backe. Men de ramlar inte ner direkt. Efter vi är klara med den här sidan så avslutar vi. Sparar vi och sen så avslutar vi helt enkelt. Japp. Okej, bam. Så där är fint. Jag är redan slut på energi alltså. Ja, men. Oj, svampar. Snälla. De var dåliga. Det dog inte av det ändå, vilket var bra. Okej, där är det träd som där. Och det känns som att det här trädet är klart. Ser ni ögonen och munnen? Vad är det här? Vadå? Kom till mig. Vänta. Vi måste bygga klart staketet ju. Ja, jag vet. Men vet du, kom till mig. Du måste se det här. Vänta. Alltså, inte om. Alltså, på riktigt. Energin här är jättedålig. Ja, det vet jag. Men du måste komma. Bara för lyfta mig. Jag håller i två stockar. Och så får du se vad jag har hittat. What the freak? Jag har en klocka. Nice. Tyg. Och en liten sten. Och det här. Och en vi tar stockar nu. Armvatt. Och vad är det här? Vänta, kan jag slå dem? De är odödliga. Hallå? Ja. Ja, det känns som att jag gör allt jobb här nu. Ser du vad den här killen... Ta stocken. Ja, det ska jag. Dessutom, ja, det ser ut som att den här personen äter en bil. Den där kan ju se knäpp ut. Ja. Det ser ut som att jag flyttar... Alltså, shit. Jag kommer inte att smugga sig på det. Oj, jag tar den där. Vi har två stockar kvar sen. Så är vi klart en rad nu. Det börjar regna asmycket nu. Ja, det vet jag.
Okej, så du omringade också flygplanet, vilket är bra. Och här har vi en sån här stor träbärare. Här har vi flygplanet där vi har oändligt med mat. Vi kommer freaking överleva i skogen. Och förhoppningsvis så kommer vi säkert klara spelet och hitta Timmy. Och hitta det där hemliga labbet där han är. Men sluta prata om labbet. Jag glömmer alltid bort det. Så sluta spoila. Förlåt mig. Så, vi bygger. Nu det här är sista socken för idag. Japp. Så det är bäst att du tar den nu. Okej, i slutet av videon. Okej, vi slutar videon här. Ja, vi slutar videon här. Japp, okej. Så tack för ni allihopa tittare som kollar på de här videorna på hans kanal. Och min kanal. Så om ni vill prenumerera och likea så kommer vi såklart spela mer. Och om ni vill det. Och dessutom prenumerera också på Promposter Rift GT och T15 och Exit. Så allihopa, tack för att ni kollade på den här videon. Hej då! Spelar du in den här gången nu?